Vi inleder med att exemplifiera vektoriella storheter. Och en vektoriell storhet är en storhet som har både storlek och riktning. Och de här kan du representera med vektorer. Och exempel på sådana är hastighet. Och elektrisk ström. Ni har säkert hört tidigare att elektrisk ström, så pratar man om plus- och minuspol, den olika riktningar, elektronerna rör sig åt ett visst håll och ibland åt ett annat håll och så. Så elektrisk ström har också riktning. Sen har vi ett annat exempel, är magnetfält. Vi skiljer ju på nord- och sydpol och då bestämmer man att magnetfältet har en viss riktning mellan nord- och sydpol. Så det här är tre exempel på vektoriella storheter som betecknas med vektorer för att de har både storlek och riktning. Storheter som inte har riktning representeras inte med vektorer, utan de representeras med vanliga tal, som vi ibland kallar skalärer. Och exempel på sådana skalärer är massa. Jag kan inte väga 110 kilo i riktningen 7 grader öst, utan massa har bara en storlek helt enkelt. Den har ingen riktning. Sen har vi också fart. Och det är nu det förhoppningsvis blir tydligt vad skillnaden mellan fart och hastighet är. Hastighet innehåller information om fart, men också om vilken riktning den här farten har. Så farten är storleken på hastigheten. Vi säger hur stor hastigheten är, till exempel 110 km i timmen. Men åt vilket håll vi åker, eller åt vilket håll den här hastigheten är, det bestäms av riktningen. Och den informationen finns i hastighet. Fart är storleken på hastigheten och hastigheten innehåller både fart och riktning. Bästa sättet att visa det här är förhoppningsvis med vektorer. Och jag ska visa hur vi kan uttrycka våra vektorer på koordinatform. Och så ska vi räkna lite på det. Vi kommer oftast inte använda den här koordinatformen så mycket när vi studerar vektorerna sen, utan vi kommer göra något som kallas komposantuppdelningar. Och det har vi övat lite redan på i matte 1, men jag kommer visa hur en komposantuppdelning kan gå till här också i ett senare avsnitt. Men nu börjar vi med att illustrera vektorn helt enkelt för att se vad hur vi kan använda vektorer och vad det är och för att exemplifiera det. Vi tar exemplet att vi åker bil. Och så ritar vi en y-axel och en x-axel. Nu ska vi försöka illustrera det här med hjälp av vektorer. Och då säger jag för enkelhetens skull att vektorn börjar i origo, en så kallad ortsvektor. Vi drar den upp hit. Den här sträckan ner hit, jag bestämmer att den är 4 lång. Så har vi något att mäta mellan. Och så stämmer den här sträckan är 3 lång. Det betyder att den här vektorn, vi kallar den här vektorn för A. Skriver det så. Att A kan vi illustrera som x-värdet och y-värdet så här. Vi kan kalla det här i vår hastighet när vi åker bil. Det här är vektor på koordinatform och den här vektorn innehåller information om både storleken på den och om vilken riktning vi har. För vi vet vad x-koordinaten är och vad y-koordinaten för vektorn är. Så vektorn kan man uttrycka som 3, 4. Den har storlek och en riktning. Vi kanske rör oss i den här riktningen med en viss fart. Och storleken på den här är proportionell mot den hastigheten vi har. Så att när vi räknar ut längden av den här, det är då vi får storleken av vektorn. Men vi kommer börja med att titta på riktningen. Och riktningen för det här exemplet kan vi få ut med hjälp av tangens. För vi vet att den här vinkeln är rät. Och räta vinklar är bekväma, för då kan vi använda det vi har lärt oss om trigonometri. Och ett sätt att beskriva riktningen är väldigt ofta att man gör det till förhållande till en given någonting man känner till. Så då tar vi den vinkeln V här. Och så beskriver vi helt enkelt hur långt ifrån vi är i den riktningen. Vi kan ju kalla det österut om vi vill det.
Det vill säga att den positiva x-axeln representeras av österut. Och då har vi en vinkel v från den här x-axeln som roteras upp hit upp. Och när vi rör oss åt det här hållet mot klockan, counterclockwise, så kallar vi det positiv riktning i både matematik och fysik. Så positiv riktning åt det här hållet. Och då beskriver vi det här med en positiv vinkel. För att bestämma den här vinkeln nu så använder vi tangens. Tangens av den vinkeln v, enligt definition så säger ju det att det är motstående genom närliggande. Så det här är 4/3. Men vi vill inte veta vad tangens av v är, vi vill ju veta vad v är. Så för att bestämma v så måste vi häva tangens. Så det gör vi genom att göra arcus tangens på båda sidor. Nu tänker inte jag skriva ut det på vänsterled utan jag vet att tangens kommer hävas här. Så då skriver vi bara v lika med arc tangens av 4/3. För att beräkna vad det här blir nu, det här är ju ett exakt svar och matematiker gillar ju att svara så här exakt. Men när vi är fysiker så bryr vi oss inte så mycket om de exakta svaren alltid, utan avrunda gärna, men avrunda inte mer än vad vi behöver, utan då får vi tänka på värdesiffror och så. Men i det här exemplet nu så, det här exemplet lämpar sig inte riktigt med värdesiffror för vi ska bara illustrera en idé här, men vi avrundar ändå. Och så säger vi bara det till en avrundning helt enkelt. Så först då kontrollerar vi på minräknaren och går in på mode. Här att vi har det inställt på grader istället för radianer. Vi vet inte riktigt vad radian är än. Däremot vet vi att radian är S-enheten för vinkelfält. Eller ja, jag visste det i alla fall. Trots detta kommer vi använda grader nu i början. För vi har inte introducerat radianer än och vad det är för någonting. Så att vi kör på grader. Då har jag redan knappat in den här i förväg, ser vi. Men jag skriver in den där. Får vi 53,3... Nej, det är åt fel håll här, va? Så det får vi byta. Vi har 3/4. 3/4. Nej, 4/3. 4/3. Det var rätt. För vi tar den motstående genom den närliggande. Så då får vi ungefär 53,13 grader. Det här är riktningen då, och det är förhållande till öst. Så i positiv riktning från öst är det 53 grader. Om vi kallar det där hållet öst. Kan vi, om vi vill, kan vi kalla det hållet för nord. Men det beror på sammanhang och så. Så i positiv riktning från öst 53,13 grader. Men vi har ju inte bara information om riktningen här, utan vi har också information om storleken. Ett sätt att beräkna storleken av en vektor, det är ju helt enkelt att tänka på Pythagoras sats. Vi vill veta hur lång den här är. Och längden av den är storleken på vektorn då. Om den är 3 och den är 4 så kan vi beräkna den här med hjälp av Pythagoras sats. Och det brukar vi kalla absolutbeloppet. Så definitionen av absolutbeloppet av en vektor är roten ur summan av de här värdena i kvadrat. Så vi kvadrerar dem först. 3 kvadrat plus 4 i kvadrat. Och nu valde jag sådana här siffror så att jag vet redan vad svaret kommer bli. Det är för att jag har räknat det här så många gånger innan, så det är ganska käckt. För övrigt är det en primitiv pythagoreisk trippel som man brukar kalla det. Men det är om det är en annan gång. Jag råkar veta att det här är 9 och det här är 16. 9 plus 16 är 25. Va? Och det är rätt käckt nu, för roten är 25 är ju 5. Så vi vet att längden av den där är 5. Nu har inte jag skrivit meter per sekund på varje likhetstecken här, men jag bryr mig inte så mycket om det, utan jag sätter meter per sekund i slutet här i alla fall, trots att vi inte har skrivit det med här. Och det här är vår fart då. Så här har vi riktning. Och här har vi farten, som allmänt kallas storleken. Och storleken av en hastighet, det är det vi kallar fart. Så här har vi vår fart och här har vi vår riktning. Och tillsammans de här två så kan vi säga att de är en hastighet. Vi kan beskriva det så här eller så kan vi bara beskriva det så. Det spelar egentligen ingen roll. Men vi brukar inte använda den här så mycket i de här fysikkurserna vi gör nu. Utan vi kommer se mer hur vi illustrerar det sen, och det gör vi med något som heter komposantuppdelning. När man delar upp sina fall i olika bitar och så räknar man på dem. Men... Vi går vidare. Det här är lite om skillnaden mellan fart och
hastighet helt enkelt. Vad vi också har kvar att beskriva är medelhastighet och ett sträcka tiddiagram här. Och vad är då ett sträcka tiddiagram undrar ni? Och det ska vi se här. Då har vi två axlar. I matematiken brukar vi kalla det y-axeln, men i det här fallet så ska vi kalla det en s-axel. Då är det s genom m, för det där är storheten, sträcka. Och storhet som vi minns innan är ju ett mätetal gånger en enhet. Så vi ser sträcka är lika med mätetal multiplicerat med meter. Så därför dividerar vi med meter här. Då tar vi sträckan, hela den. Dividerat med meter får vi bara mätetal kvar. Och det är bara de siffrorna vi vill illustrera här. Så är det också checkt att då ser man, okej, här har vi storheten och här har vi vilken enhet vi mäter i. Så man får ut mycket information av detta. Här nere har vi tiden och så dividerar vi den med sekunder. Då ser vi att här har vi storheten tid som mäts i sekund. Så dividerar vi bort sekunderna så får vi bara mätetalet kvar. För det är mätetalen vi vill illustrera i vårt diagram här. Den grafen som jag tänkte visa nu ser ut så här. Och för att få en liten förklaring vad det är som händer här då, så ser vi att när tiden går framåt här så kommer sträckan att öka. Det betyder att vi har en positiv fart då. Sträckan ökar när tiden går framåt. Och eftersom det här är en rak linje nu i ett ST-diagram så betyder det här att här är farten konstant. Vi har konstant fart här emellan. Här har vi också konstant fart fast det är en annan fart. Och här är också en konstant fart som är svårt att avgöra om det är samma fart som det är. Men den är hur som helst annorlunda från den. Om det är så att vi vill beräkna medelhastigheten mellan två givna punkter så kan man göra så här. Låt säga nu att vi har en tidpunkt här borta. Här kallar vi den t0. Och så har vi en tidpunkt här borta. Som vi kallar t1. För att titta på medelhastigheten mellan de här punkterna nu så kan det vara geometriskt fördelaktigt att illustrera detta med en linje här. Den här linjen skär vår graf i minst två punkter. Ska vi rita det här strecket lite bättre nu så att vi ser vad som händer här. Så ska vi dra den linjen emellan de här två. Det är en sekant för den skär i minst två punkter. Lutningen på den här sekanten nu, lutningen på den där linjen, kommer att representera medelhastigheten emellan de här två punkterna. Så härifrån så kan vi dra en till vågrät linje för att lätt se vad det är som händer här. Ska jag dra den samma lutning som t-axeln dit bort. Hela den här biten här, det är vårt delta t som vi kallar t1 minus t0. Här borta, här har vi vårt delta s. Det är vad vi har förflyttat. Och vårt delta s, det skulle vi då kunna representera som S0 och S1. Går vi hit ut så placerar vi ut S1 här. Och när vi skriver delta så är det alltid slut minus start. Så det blir S1 minus S0. S1 minus S0. Slutpunkt minus startpunkt. Nu, medelhastigheten för det här då. Det är Vm är lika med S1 minus S0. Dividerat med t1 minus t0. Och noterbart här är nu att vad som är så användbart med att skriva sådana här diagram, att man kan få ut rätt mycket information av detta. Det är enkelt att illustrera vad medelhastighet är. Eller ja, det är enkelt när man kan det i alla fall. Och det är något man får öva på för att bli bättre. Men vi kan också se att här har vi konstant hastighet, för det här är en rät linje. Här har vi också konstant hastighet under den här biten, för det är en rät linje. Så här någonstans i de här punkterna så ändras ju hastigheten då. Och här är den konstant. Vad vi också skulle kunna se med de här typerna av graferna
är att om det är så att den går uppåt här, så kan man tänka sig att man rör sig framåt i positiv riktning. Om vi går neråt här så går vi bakåt igen. Så man skulle kunna betrakta det här som att vi fortsätter ju röra oss hela tiden, men vi byter liksom riktning tvärtom i någon mening. Så vi rör oss, om vi kallar det här framåt, så blir det här bakåt och så blir det framåt igen. Eller vice versa, om det här är bakåt så blir det där framåt och det är bakåt också. Så det är det vi skulle kunna illustrera med hjälp av de här. Med hjälp av de här ST-graferna. Och vi kommer märka tidsnog hur användbart det är att skriva saker i ST-grafer. Mer än det så brukar man ofta beteckna någon typ av storhet här och någon typ av storhet här. Och lutningen på det här, beroende på vad det är du betecknar, kan säga ganska mycket om någon fysikalisk egenskap av något fenomen. Eller bara en fysikalisk egenskap överlag. Så lutningen till grafer kan säga ganska mycket, men måste inte alltid göra det. Ja, och det här var nog allt jag ville illustrera om nu med en ST-graf som det här är. Och det vi tog upp om skillnaden mellan hastighet och fart.